Where I Go är en spännande teknik där du kan programmera ett utomhusspel för mobilen. Du kan till exempel göra en skattjakt, en guidad rundtur eller varför inte en geocache. Den som ska spela ditt spel öppnar filen i en app i sin mobil och går runt med mobilen i handen. Och när spelaren kommer till de zoner du har definierat så kommer det upp meddelanden på skärmen i mobilen. Eftersom det snart är påsk tänkte jag att jag ska göra en enkel äggjakt. Den ska fungera så här, att utanför hus 20 ska det finnas tre kycklingar med en tom korg. De har blivit av med alla sina ägg. Spelaren måste då gå till hus 7 och utanför hus 7 kommer spelaren att träffa kycklingen Gullefjun. Gullefjun berättar att hans syskon har gått till hus 6. Och när spelaren kommer till hus 6 så kommer spelaren att hitta äggen. Och då är alla kycklingar glada och säger glad påsk. Innan jag kan börja programmera så måste jag se till att jag har alla bilder jag behöver. Och de bilder jag ska använda de behöver jag göra i ordning så att de är exakt 230 pixlar breda. Höjden spelar ingen större roll, men bredden är väldigt viktig. Och dessutom så behöver jag några ikoner som jag ska kunna använda som knappar i spelet. Och alla bilder jag vill ha som ikoner måste jag göra i storleken 32x32 pixlar. Det finns flera olika program som kan användas för att programmera Where I Go. Och jag har valt att använda ett program som heter Urwigo. Och det första jag måste göra i Urwigo det är att definiera allting som jag ska kunna använda i spelet. Och jag börjar med att definiera själva spelet. Jag tar och skriver in vad det ska heta. Det ska heta äggjakt. Och som du ser skriver jag äggjakt med E. För i vissa mobiltelefoner kan det krångla med O, E och Ö. Så jag väljer hela tiden konsekvens att använda A, E och O istället. Och sen behöver jag en liten beskrivning. Identifier behöver jag inte fylla i. Så småningom kan jag lägga in bild och ikon för spelet. Men det kan jag inte göra förrän jag har definierat dem. Och sen så behöver jag välja vad det är för typ av Where I Go. Och jag väljer att det är ett pussel. Och sen behöver jag välja var någonstans själva Where I Go startar. Och det gör jag genom att klicka på den här knappen Edit in Map. Nu kommer det upp en karta. Och jag tycker det är lättast att jobba med kartan i satellitläge så jag väljer det. Och sen tar jag och zoomar in rejält på platsen där spelet ska vara. Och min första plats vill jag ha här utanför hus 20. Så jag tar och klickar utanför hus 20 så jag får en markör. Och sen klickar jag på OK. Och då har Urwigo fyllt i koordinaterna för den här platsen. Och i startbeskrivningen så lägger jag in samma beskrivning som jag la under beskrivning. Och jag kan ju också ta och skriva in vad jag heter och då skriver jag mitt användarnamn på geocaching.com. Och sen kan det vara en bra idé att spara för första gången. Under tiden som jag jobbar i Urwigo så sparar jag i Urwigo-format och sen till slut så ska jag göra om det till en fil som går att använda i mobilen. Nästa grej jag måste definiera är alla bilderna. Då klickar jag på View, Media och sen klickar jag på New Item. Och så skriver jag vad bilden ska heta i spelet. Jag tar och börjar med den tomma korgen. Och sen klickar jag på knappen New Item och väljer den tomma korgen och öppnar den. Och nu måste jag fortsätta här med att lägga till alla mina bilder. Så jag tar och pausa min inspelning en liten stund så får du komma tillbaka när det är klart. Så där ja, nu har jag lagt in alla mina bilder, både de stora och de små som ska användas som knappar. Och nu när jag har alla bilder då kan jag ju lägga till dem på första sidan. Jag tar och sparar och sen så går jag till äggjaktsfliken och så väljer jag mina bilder. Den tomma korgen och min lilla äggikon som ska användas som knapp på de flesta ställena i spelet. Och nu behöver jag definiera de platser man ska kunna besöka i spelet. Så då väljer jag View, Zones och klickar på New Item. Och så skriver jag namnet på den första platsen. Och lägger in en beskrivning på den. Och här under så står det Display och så är det iblockat. Och det betyder att platsen är synlig från början. Det vill säga när spelet startar får man veta var den här platsen finns. Och jag vill lägga in en bild som visar hur platsen ser ut så det blir lättare att hitta dit.
Och jag lägger in den lilla ikonen som jag använder som knapp lite varstans i spelet. Och sen vill jag att den ska vara aktiv, det vill säga när man kommer in i zonen ska någonting kunna hända. Men vad som ska hända, det väntar jag lite med att lägga in. Och sen behöver jag tala om var den här platsen finns. Så då klickar jag på Edit in Map. Och hus 7, det är detta huset och jag vill att det ska hända något när man befinner sig framför huset. Så jag klickar 4 gånger för att markera upp ett område framför huset. Jag gör ett rätt så stort område för att det ska bli lätt att komma in i zonen. Och så klickar jag på OK. Och då har jag fått koordinater för det området. Jag behöver en zon till och det är platsen för hus 6. Så jag klickar på New Item och så skriver jag in hus 6 här uppe. Hus 6 ska inte vara synligt från början utan det ska först bli synligt efter att man har pratat med Gullefjun. Så jag tar bort bocken för display. Men när det blir synligt då ska man få se ett foto på hur huset ser ut. Så jag väljer det fotot här nere och jag väljer samma äggknapp som jag har använt tidigare. Huset ska heller inte vara aktivt utan det ska bli aktivt först efter att man har träffat Gullefjun. Men jag måste redan nu lägga in var det finns någonstans så jag klickar igen på Edit in Map. Och hus 6 det ligger här borta så jag tar och klickar framför hus 6 så att jag får en zon utanför det också. Sådär och så klickar jag OK. Och nu är jag klar med mina båda zoner och nu behöver jag ta och definiera Gullefjun så jag klickar på View, Characters och på New Item. Och så skriver jag Gullefjun. Gullefjun ska vara synlig och han ser ut så här. Och han har faktiskt en egen liten ikon, nämligen en liten Gullefjun-huvud. Gullefjun är en pojke och Gullefjun han finns i hus 7. Och det betyder att även om Gullefjun är satt som synlig så kommer han inte att synas förrän man kommer in i zonen för hus 7. Man måste vara där för att kunna se honom. Och slutligen ska jag nu ta och definiera de hittade äggen. Så jag klickar ännu en gång på View och nu väljer jag Items för äggen de är en sak. Och så klickar jag på New Item och skriver hittade ägg. Och väljer bilden på hur de hittade äggen ser ut. Och väljer ikonen för de hittade äggen. Och väljer att de hittade äggen de ska finnas i zonen för hus 6. Och sen tar jag och sparar igen. Och nu när jag har definierat allting, då kan jag tala om vad det är som ska hända på de olika platserna och när jag träffar Gullefjun och hittar äggen. Och jag börjar med att tala om vad som ska hända när spelaren kommer in i hus 7. Så då går jag till fliken Zones och klickar på hus 7. Och lite längre ner här så står det Events. Och det jag vill ställa in det är ett event för On Enter, det vill säga vad ska hända när spelaren kommer in i zonen för hus 7. Jag klickar på den. Och då vill jag för det första att när man kommer in i zonen för hus 7, då ska det komma upp något som heter dialog på skärmen. Det vill säga att det kommer upp en text och jag kommer även att lägga in en bild här. Så jag tar dialog och drar in det i rutan för on enter, alltså vad som ska hända när man kommer in i zonen. Och sen klickar jag på det lilla citationstecknet för att kunna lägga in texten. Och då ska det komma upp en text där det står att man ska prata med Gullefjun. Men jag vill nog att man ska se Gullefjun också så att man vet hur han ser ut. Så jag klickar utanför här. Och så kan jag välja en bild och då väljer jag igen bilden på Gullefjun. Men för att kunna prata med Gullefjun så måste man ju hitta karaktären Gullefjun. Och han kommer att finnas på spelets startskärm. Så jag tar och drar in en show screen här för att man ska komma tillbaka till startskärmen. Och därmed är jag färdig med hus 7. Och sen går jag vidare på vad det är som ska hända på Gullefjun. Då gäller det att hitta Gullefjun och han är här. Jag klickar på Gullefjun. Och längst ner på Gullefjuns egenskaper så väljer jag On Click. Så. Och när spelaren klickar på Gullefjun då kommer det att komma en dialog igen. Och så klickar jag på citationstecknet för att lägga in vad Gullefjun ska säga. Och jag klickar utanför på det gröna för att kunna välja bilden på Gullefjun. Gullefjun är en pratsam kyckling så han ska säga mera. Så jag klickar på plustecknet för att kunna lägga till ett nytt dialog-entry för Gullefjun. Jag klickar på citationstecknet. Och så lägger jag in texten. Och sen klickar jag på det gröna och väljer bilden för Gullefjun igen. Och Gullefjun han ska faktiskt ge en tredje ledtråd.
Så jag klickar på plustecknet igen. Och så klickar jag på citationstecknet. Och där får Gullefjun tala om att mina syskon gick till hus 6. Och en liten bild på Gullefjun igen. Och när Gullefjun har sagt att hans syskon har gått till hus 6 så ska hus 6 bli synligt i spelaren. Så då drar jag in ett kommando som heter set här under onclicked. Och sen letar jag upp hus 6 här ute under alla objekt. Hus 6. Och så hittar jag egenskapen display för hus 6 och drar in den dit. Och då står det att hus 6 är display false, det vill säga osynligt. Så jag klickar på den och bockar i att det ska vara true istället. Och sen drar jag in en ny set. Och väljer också att hus 6 ska vara active. Och jag klickar på false igen och sätter den till true. Och sen vill jag också att hus 7 ska bli osynligt. Så jag drar in hus 7. Och drar in display. Och den ska stå på false. För man ska inte se hus 7 längre. Alltså det gör man ju egentligen för man står ju precis utanför det. Men det ska inte synas i mobilens skärm längre. Och slutligen ska man komma tillbaka till startskärmen. Så där. Nu är vi klara med vad som ska hända med Gullefjun. Och spelaren har fått veta att han ska gå till hus 6 och kan se hus 6. Och när man kommer till hus 6, som vi har här, då ska det hända någonting när man kommer in i zonen. Nämligen en ny dialog, så jag drar in dialogen. Vi börjar kunna det här rätt bra nu. Och det som ska sägas när man kommer in i hus 6, det är att du är framme vid hus 6, titta vad som ligger på marken. Och jag tror att man för säkerhets skull ska få se äggen med en gång här så att man vet att det är de man har hittat. Så jag väljer äggen som bild här vid hus 6. Och när man har fått meddelandet om att äggen ligger på marken, då måste man ju komma till startskärmen igen så att man kan hitta äggen. Så jag sätter en ny show screen main screen. Och slutligen, när man då har kommit till startskärmen och har klickat på de hittade äggen, då måste man också få ett meddelande. Så jag väljer en on-click för den också. Och den sista dialogen i spelet kommer in här. Och då ska det först stå, ja, du har hittat äggen. Och samma bild på äggen en gång till. Och sen ett andra meddelande. Och där ska det helt enkelt stå, glad påsk. Fast det får ju bli glad pask för man kan ju inte använda å. Och då ska det komma äntligen en bild på de glada kycklingarna med äggkorgen. Och när spelaren nu har hittat äggen, då ska äggen flyttas till spelarens inventory. Så har man dem sparade i spelet och kan titta på äggen precis när man vill. Så jag tar och drar in ett kommando som heter move. Och så får jag välja vad det är som ska flyttas. Jo, det är de hittade äggen. De ska flyttas till spelaren. Och till sist vill jag tala om att spelet är avklarat. Och då drar jag in kommandot set igen. Och sen under äggjakt, det vill säga det namn jag gav hela spelet, där finns egenskapen complete. Och den drar jag in här under set. Och så klickar jag på false och väljer att nu ska egenskapen complete sättas till true. Och därmed så har spelaren klarat av hela spelet. Och då kan vi gå tillbaka en sista gång till startskärmen. Jag tar och sparar den här. Och den här är ju gjord för att använda sin mobiltelefon. Men man kan faktiskt testa den på datorn också. Och det gör jag genom att klicka under bild och run. Och då får jag upp det här som heter emulatorn. Där jag kan testa hur mitt spel funkar på en simulerad skärm. Så jag klickar där det står äggjakt. Och då ser jag att när man klickar på äggjakt så kommer kycklingarna att komma upp med sin tomma korg. Då får spelaren klicka på play. Och nu får jag en kartbild här vid sidan. För jag kan ju inte gå på riktigt nu när jag testar spelet. Utan jag får testa genom att flytta runt den här pluppen i kartan. Spelaren befinner sig här. Spelaren ser på sin skärm att hus 7 finns. Och spelaren går till hus 7. Och när spelaren kommer till hus 7 så kommer det upp en bild på kycklingen Gullefjun och att man ska prata med honom. Då kommer det att stå du ser Gullefjun och klickar man på Gullefjun så får man upp Gullefjuns meddelande. Alla tre grejerna Gullefjun säger.
Och till slut får man veta att syskonen har gått till hus 6. Och då kommer hus 6 upp som synligt på skärmen, så man kan klicka på det. Och spelaren går till hus 6. Och när spelaren kommer till hus 6 så får man veta att det ligger ägg på marken. Och då ligger de hittade äggen också här under You See. Och då kan spelaren klicka där och få veta att du har hittat äggen. Glad påsk. Okej. Och sen ligger de hittade äggen nu i spelarens inventory så att man kan klicka på dem igen ifall man skulle vilja. Och när jag nu vill testa den här på riktigt i mobiltelefonen, då klickar jag också under bild. Men då väljer jag något som heter Compile Cartridge. Och så väljer jag All Devices. Och så sparar jag den filen. Och den här GWC-filen, den kan jag sedan ta och föra över till min mobiltelefon. Om jag har en Android så är det lättast att föra över med USB. Och ifall jag har en iPhone så är det oftast enklast att mejla den till sig själv och öppna den i mobilen från ett mejl. Lycka till med din Where I Go!